Den är varmt välkomna till Elimkyrkan den här söndag förmiddagen. Och vi ska börja med den här sången som också blev spelad här i introduktionen. Du finns här, du finns här. Bakom allt finns du, Gud, sjunger vi den här sången från Segertornet. Och det är 341 och det här får också vara en bekännelsesång den här söndag förmiddagen. Att vi tror på Gud och vi tror att han är med och verkar med och mitt ibland oss. Vi sjunger 341 ur Segertornet som inledning och välkommen med. Och så här, när det är vår så får man ju glädjas över livet som vi sjöng här, också livet som vaknar i vår natur sakta men säkert trots alla det tackatal vi som har. Vi ska också ta och be, och vi ber till Gud som hör våra böner, och fast vi sjöng här att han finns bakom allt så finns han också med i allt. Han finns i våra liv, han finns i våra situationer och vill hjälpa oss på det sätt som vi behöver var och en. Vi ber tillsammans och vi tar också med ditt personliga bönämne den här stunden. Jesus, vi tackar dig för att du är delaktig i våra liv, Herre, för att du vill vara med, Herre, och du vill leda oss när vi går bedjande framåt. Herre, jag tackar dig för att du älskar oss var och en. Och Herre, du finns inte bara bakom allt, du finns i allt, Herre. Du finns i skapelsen, du finns i våra liv, och Herre, du älskar oss och du vill leda oss framåt. Tack nu, Herre, att vi får lägga den här stunden i dina välsignande händer. Vi tackar dig för att du ser det bönämne vi bär på. Och Herre, jag tackar dig för att vi får komma till dig med allting. Tack för att du älskar oss och tack för att du drar oss nära dig den här stunden. Tack att vi får komma med allting i våra liv och lägg det i dina välsignande händer, Herre. Tack för att vi får be till dig, Jesus. Amen. Vi ska fortsätta med att sjunga två sånger ur Segertornet. Och först sjunger vi en nummer 476
Och rubriken där är Jag var modfälld, och det kan man ju vara emellanåt i livet också, modfälld och nere. Sen vänder sången till lite hoppfullare budskap. Så det är 476 i segertoner, sen sjunger vi också 256, Var inte rädd. Vi sjunger de två sångerna tillsammans här före predikan. Sången Var inte rädd är någonting som man kan ta till sig i livets olika situationer, och man har ju tänkt också att den här coronatiden har varit någonting som har varit oroligt och som också en del har upplevt att de har varit liksom rädda och osäkra inför. Men Guds ord säger på många ställen att var inte rädd, frukta ej. Och jag vill också ta med och läsa Bibeln här idag. Och kanske inte direkt någon rädsla på det sättet, men vi lever just nu också i den här bibliska kronologin mellan Jesu uppståndelse och mellan himmelsfärden. Och under den här tiden så visar ju sig Jesus för lärjungarna och hans efterföljande, och de var ju rädda på olika sätt. De var rädda för sina egna liv, de samlades bakom låsta dörrar och de bad. Och till viss mån gick de också tillbaka till sina gamla yrken, för de hade ingenting att på något sätt leva med och leva för så som de upplevde. Vi läser
från Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 1 och framåt en bit. I min förra skrift, käre Theophilus, skrev jag allt som Jesus gjorde och lärde. Det är alltså aposteln Lukas som skriver här, och han hänvisar till Lukas evangeliet. Och Apostlagärningarna är på ett sätt en fortsättning på Lukas evangelien, dokumentation om vad som hände efter att det här Jesus hade dött och uppstått. Jag skrev om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han blev upptagen till himlen, sedan han genom den heliga ande hade gett sina befallningar åt apostlarna som han hade utvalt. Han visade sig för dem efter sitt lidande och gav dem många bevis på att han levde, då han under 40 dagar lät sig ses av dem och talade med dem om Guds rike. Vi är alltså mitt i den här tiden när Jesus under 40 dagar visade sig för dem och gav många bevis på att han levde. Och vi läser vidare här. Vid en måltid tillsammans med apostlarna befallde han dem: lämna inte Jerusalem utan vänta på vad Fadern har utlovat, det som ni har hört av mig. Då Johannes döpte med vatten, alltså han syftar på Johannes döparen, men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande. Och här syftar man redan på pingstdagen, när den första församlingen grundades på sättet genom att apostlarna och de efterföljande blev döpta i helig ande. Men vi tar fasta på det här som vi läst just i vers 3. Han gav dem många bevis på att han levde, då han under 40 dagar lät sig ses av dem och talade med dem om Guds rike. Bevis och sanning är ju någonting som är ganska svåra begrepp på ett sätt. Man säger idag att sanningen har blivit någonting subjektivt. Min sanning är inte samma sak som din sanning. Och man hänvisar till det här emellanåt och pratar på det här sättet också. Att min sanning, precis som om det skulle finnas olika sanningar. Om man tänker ett rättsfall, om man tänker juridiken, om man tänker ett brott, då finns det en åklagare och så finns det en försvarsadvokat och så finns det en domare. Och man närmar sig en händelse och man försöker på något sätt utreda vad har hänt. Och har man starka bevis för att det har skett ett brott, till exempel ett inbrott, och man kan koppla en gärningsman eller person till den här händelsen. Om det finns starka bevis, då är det inga bekymmer. Men när man läser rapporteringar från rättegångar så vet man att sanningen finns någonstans mitt emellan, där man söker efter sanningen och man böljer fram och tillbaka. Åklagaren har en stark åsikt om vad som är sant och vad som har hänt, medan försvarsadvokaten då har en helt annan bild av vad som är sanningen. Och domaren ska då i slutskedet liksom avgöra, eller som i de här amerikanska filmerna där det är en jury som ska avgöra då, vad är sant och vad är falskt och vad blir det för dom. Men det är bevisen. Har man ordentliga bevis så då är det lätt att bevisa sanningen, vad som är sant. Och Jesus visar sig här. Under 40 dagar så gav han bevis på att han levde. Då han under 40 dagar lät sig ses av dem och talade med dem om Guds rike. Och Jesus visar sig för lärjungarna och det efterföljande. Och vi vill läsa också från Johannes evangeliet. Johannes kapitel 20, vers 24 och framåt. Den uppståndne och Thomas, och då vet ni också vilken Thomas vi läser om här. Thomas, den som också kallas Thomas tvivlaren. Thomas var en av de 12, han som kallades tvillingen, alltså inte tvivlaren. Tvillingen, han hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sa det nu till honom: vi har sett Herren. Men han svarade dem: om jag inte får se hålen efter spikarna i hans händer och sticka fingret i hålet efter spikarna och inte får sticka min hand i hans sida, så kan jag inte tro. 8 dagar därefter samlades hans lärjungar igen där inne, och Thomas var med dem. Då kom Jesus medan dörrarna var låsta och stod mitt ibland dem och sade: frid vare med er. Sedan sade han till Thomas: räck hit ditt finger och se mina händer, och räck hit din hand och stick den i min sida. Och tvivla inte, utan tro. Thomas svarade honom: min Herre och min Gud. Jesus sade till honom: därför att du har sett mig tror du. Saliga är det som tror, fastän det inte ser. Många andra tecken som inte är nedskrivna i denna bok gjorde Jesus i sina lärjungars åsyn. Men dessa har blivit nedskrivna för att ni ska tro att Jesus är Messias, Guds son, och för att ni genom tron ska ha liv i hans namn. Det är de här vittnesbörden som gör att vi idag samlas till gudstjänst här i Elim. Vi samlas över hela vår jord på olika ställen till gudstjänst. Och det finns många människor som lägger sitt liv, lägger sin tro och sin förtröstan på att Jesus har dött och uppstått för honom. Thomas, en av lärjungarna som
har fått det här namnet Thomas Tvivlaren, som man också använder lite allmänt i dagligt tal, Thomas Tvivlaren. Den är skeptiska, och på något sätt är vi ju där, västvärldsmänniskan med vår naturvetenskapliga matematiska uppfostran på något sätt, att det som inte går att bevisa, det som inte man kan ta på, det finns inte. Man måste kunna bevisa det vetenskapligt på något sätt. Den är Thomas fick möta Jesus. Han fick möta den uppståndne efter att han har dött och uppstått. Han fick på något sätt, jag tänkte i söndagsskolan när jag gick i söndagsskolan, tänkte jag ganska makaber bild egentligen. Han skulle sticka fingret i hålet efter spikarna och i sidan där han hade ett stort sår. Ganska makabert på ett sätt. Men ändå, han ville bli överbevisad om att Jesus verkligen var Jesus. Att det var inte någon fantasi, det var inte någonting som de bara drömde. Men Jesus kom till dem och han sa, medan dörrarna var låsta, just det här med rädsla som jag pratade om. De var rädda för att de också skulle bli fängslade och torterade och också korsfästa. Men då kom Jesus mitt ibland dem och sa, frid vare med er. Han kom med sin frid då, han kommer med sin frid idag också och ger frid åt dig som behöver det. Han ger också bevis på att han lever. Och vi brukar tänka så där att det som är mätbart, det kan man bevisa. Det finns en hel massa saker som inte vi ser. Och man brukar ju säga också, hur kan man tro på någon Jesus eller någon Gud som inte syns? Det är ju många saker som inte vi ser, som vi ändå vet att finns, som är mätbara. Vinden ser man ju inte, men man vet att det blåser. Man ser på träden, man ser på vågorna, man ser att det är någonting som rör på sig. Radiovågar, så den här strålning från telefonen. Nu använder ju telefoner och teknik här för den här gudstjänsten. Och man diskuterar ju där mycket också, hur skadlig är den här strålningen. Och det återstår att se, det ska vi diskutera här och nu. Men det är någonting som inte man heller kan se. Men man kan mäta det. På något sätt är det samma sak, tänker jag, också med tron och med Jesus Kristus. Vi kan inte se honom, men vi kan tro på honom. Och vi kan se det som han gör. Vi kan mäta det som han gör. Vi kan mäta det genom människor som har upplevt honom personligen. Då säger någon förstås, nej men det är bara sån en masspsykos, masssuggestion. Liksom att man liksom blir övertalad i en grupp. Men det finns många människor som har upplevt Jesus i sin ensamhet. Många människor som har upplevt liv, att livet har blivit förvandlat. Många människor som har upplevt en frid i sitt inre som har gjort att deras liv har blivit förvandlade. Det finns många vittnesbörd om fysiska helanden. Också här i vår by, också i Finland, också över hela världen. Människor där cancersvulster till exempel har försvunnit från röntgenplåtar. Och läkarvetenskapen vet inte hur det har försvunnit. Men vi vet att det har varit genom att förbön. Det finns människor där vars liv har varit nedbrutet av missbruk, alkoholmissbruk, av droger, av ett dåligt beteende, har levt i kriminalitet. Men vars liv har blivit förvandlade. Liv som har varit fyllda av hat, där hat och rädsla och ilska har varit den enda drivkraften, har blivit förvandlade på grund av den här friden och kärleken som Jesus ger. Så jag vill påstå att det är visst mätbart att Gud finns, att han existerar. Att Jesus finns, att han existerar. Och vi kan vara övertygade om, när vi ser på människor, när vi ser på exempel, när vi hör berättelser om människor där Gud har gripit in i deras liv. Det är mätbart att Gud existerar. Man ser ju idag av 7 miljarder människor som lever på vår jord, dryga 7 miljarder, så är en tredjedel, 2,3-2,5 miljarder, lite beroende på vilken sida man kollar på, så är kristna. Av dem så räknar man att 600-700 miljoner är de som hör till den pingstkarismatiska delen av kristenheten. Alltså de som liksom påstår att man har upplevt den helige ande, att man har upplevt Guds närvaro i sitt eget liv. Och det är också den delen av kristenheten som växer på olika ställen i vår värld. Där man har en personlig erfarenhet av Gud. Där man har en personlig erfarenhet av den helige ande i sitt liv. Man tänker inte bara subjektivt och kollektivt, utan man tänker på det här personliga. Och det är just det som jag också tror på. Det är min sanning om vem Jesus är. Min sanning är just det här. Att han lever och är verksam. Och han kommer till dig och mig. Han kommer kanske genom låsta dörrar in till våra innersta rum. Och talar till våra hjärtan. Och han talar frid. Han talar frid. Kommer det med någonting annat? Kommer det med ofrid? Kommer det med en olustig känsla? Kommer det med oro? Så då vill jag också påstå. Då är det inte den helige ande. Då är det inte Gud. Men om han kommer med frid. Om man kommer med frid som ett balsam som griper tag om ditt hjärta, som griper tag om ditt inre liv, då är det den Jesus jag tror på, som vill förvandla och upprätta.
Som sagt, han visar sig för lärjungarna rent fysiskt. Och det finns också människor som har haft fysiska erfarenheter av att de har sett Jesus. Jag har inte haft det, jag skulle gärna ha det, men jag har inte haft det. Men ändå så vill jag påstå att jag har sett hur han verkar, hur han är levande och verksam mitt ibland oss idag. Här på Bibelns tid, så på Bibelns blad, det som jag läste om, så visar han sig, han mötte lärjungarna. Men på samma sätt så möter han kristna över hela vår jord idag. På ett personligt sätt. Han är nära oss och han vill röra vid dig och han vill ge dig den frid som du behöver. Så ta den här hälsningen till dig, att Jesus är levande och verksam och han älskar dig. Vi ska be tillsammans. Jesus, jag tackar dig Herre för att du dog för vår skull, du uppstod för vår skull och jag tackar dig för att du är levande och verksam just nu. Och Herre, på samma sätt som du kom till lärjungarna och du gav dem frid Herre, så ger du frid idag Herre. Du förvandlar människors liv idag och Herre, du är där med dina stormärkta händer så sträcker du ut till välsignelse. Jag tackar dig Herre för att vi den här stunden får vara överlåtna till dig Herre, överlåtna till det som du har gjort. Och jag ber för den som tittar just nu Herre, som är tveksam, som är som Thomas tvivlaren Herre, som inte vill tro. Men som skulle vilja tro om man skulle möta dig Herre. Och därför ber jag också att vi ska få erfara dig, att vi ska få uppleva dig på det sätt som vi behöver, var och en personligen, för att få en övertygelse, för att få en tro. Jag tackar dig för att du vill vara nära oss, och Herre, jag tackar dig för att du älskar oss var och en. I ditt heliga namn ber vi Jesus. Amen. Amen. Vi ska nu fortsätta att sjunga Makten är i Jesu händer. Det är 582 i segertoner, en sång som Pelle Karlsson har skrivit. Makten är i Jesu händer, 582 i segertoner. Sjunger vi här. Som vi också avslutar vår gudstjänst här med den här bekännelsen att Jesus har makt och han har vunnit seger på Golgata. Jag ska ge lite info om vad som händer här framöver. Vi har också lagt ut på YouTube. Elim Kids har ett barnprogram där, ett barnmöte som ni gärna kan se på, både ung och gammal. Jag lovar att det är bra tema där också. Låt barnen komma till mig, det som Jesus sa också undervisa om. Nu öppnar det upp sig också lite så vi kommer att köra igång med lite samlingar i morgon måndag klockan 19.00 har vi bön för bygden här i Elim och vi samlas också
ungdomskvällarna har varit igång här. Igår hade man en liten ungdomskväll här. Gudstjänsterna får vi ännu vänta lite med eftersom begränsningen ännu ligger på 20 personer. Men vi hoppas att det ska öppna upp och vi också ska kunna samlas till gudstjänst här. Så småningom slutet på maj, början av sommar. Vi får se hur det blir. Nästa söndag, då är det morsdag. Då kommer jag att sända en morsdagsandakt härifrån Elimkyrkan också. Så titta gärna och ta del av den. Nu vill vi tacka ni som har varit med här och vi som har gjort den här gudstjänsten tillsammans. Vi har haft Kai Kanto på sång, Susanne Granlund på sång och Annika Holmfors har sjungit och spelat piano. På teknik har vi haft Thomas Granlund och Andreas Backman och jag heter Magnus Mikander och är pastor här i Elimförsamlingen. Tack för att ni var med den här söndagen och Gud välsigne dig.